Yeah!
Simon, vänd! Vänd! Kom nu, tryck upp lagen Zacka! Tryck på andra med! Tryck på andra med! Andra bollen! Andra boll! Jobba mot dem! Jobba mot dem! Där är Nicke! Bra! Nästa! Fortsätt! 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 Kom igen! Fortsätt! Fortsätt! Kryss nu! Håll all sin! Håll all sin! Krista! Där! Det är inte.
Yoga, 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 bro!
Montet, jobba, montala! Jobba, montala! Inte spela med en kramat! Ja! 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 Kom igen! Mycket bra, Fredrik!
Mycket bra Zacke, han tittade på dig, han tittade på dig. Han står högt på dig Karlsson, lägg ner! Vänta, vänta!
cirka, mitt emellan, mitt emellan. Så nu är på slutet. Skulle säga till och göra riktiga byten, det var det enda, men vad fan, byta liksom, vad fan är en skada, bara byta. Vi har haft så på träningsmatch att vi har kunnat ja, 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 det, jag tycker jag det bara byta. Det, men det spelar ingen roll. Han är rätt i det, men nej, det spelar ingen roll. Så blir det här liksom matchen. Ja, herregud. Det är så blir det. Hej, kom igen då! Hej! Ta jobbet! Ta jobbet! Orka släcke! Vi har jobbet! Vi har jobbet! Inga nära! Inga nära! Där finns henne. Kommer längre bollen! Kommer! Ta in den om vi kan! Ja, ja, ja! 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 Hej, Anders! Det är bra! Bra! Yes, yes! Få inte spela målet framåt! Kom igen, det är bra! Domar, domar! Ta det! Du, vi kan, vi kan. Ja, det är bra. Luka, Erik, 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 vi får jobba för hela tiden. Hela tiden, hela matchen. Tackar! Ja, Chrisse, Chrisse! Vänd dig om, Chrisse! Chrisse, jobba! Yes, yes! Kör åt sidan, mamma. Håll den, håll den! Såja! Här är boll. Kom med boll, kom igen! Testa gärna framåt om vi kan. Yes, sacka ner! Låt det gå, Chrisse! Yes, ta in den! Måste, måste! Yes, ta jobbet, ta jobbet, ta jobbet, ta jobbet! Ja, Lars, kom igen, vi tar bort! Lyckligt bra! Zacke, Zacke! Det börjar gå för er, spelar ingen roll, träningsmatch, vi jobbar! Det går för er! Här bort, skön, skön! Buna, du hoppar! Nu får vi upp det här lite grann! Med varandra! Släpp han, släpp han! Kom, snabbt nu, kom, snabbt! Hjälp! Vi går för den då, hela tiden! Vi går, vi går, man får... Här bort, skön! Vi går för det! Han hjälper den där! Ja, det är rätt, det är rätt, det är rätt! Bort Anders! Helt fan lugnt! Ja, det är bra. Ja, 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 kom igen! Kristian bort, Kristian bort! Tjotta, tjotta, tjotta! Bra, bra. Gud, jag har den axeln. Kan du känna lite grann på honom bara? Kan du fota? Asti! Bort den där, bort den där! Hålla! Han inte mot oss! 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 Han mot oss! Han inte mot oss! Han inte mot oss!
Andersson, titta på Max. Erik. Kolla Linka, Max. Max och Linka, hörru. Max och Linka. Ja, var med. Jag var med. Ja. Ta in, ta in! Kör nu, kör! Hej, nu! Börja, börja! Kör! Kom till Nancy. Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Höger, kvitt, höger! Felix! Felix! Kom med! Han är med dig! Släpp rätt! Släpp bollen! Kom rätt! Kom rätt direkt! Axel! Axel! Släpp! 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 Släpp förbi mig! Släpp förbi mig! Kom! Släpp förbi mig! Kom! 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 Yes, det tar med. Där, Axel Johan, bort i foten. Foten, gå! Gå, gå! Gå, Macken! Nästa, you had one job. Gör det! Foja! Foja! Ja, Karlsson! Underbar! Tack, åka ner! Gå, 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 gå! Gå, gå, gå! Hej, det var en god situation. Ja. Hur många där inne? Hej, där står målet. Det är här det var. Så du vet att varför vi inte gör det. Kör man för sådana här. Tänk dig att vi blåst åt allt, ja. Lugn och fin. Erik är här ute! Karlsson! Erik! Erik! Här är lugnt! Andersson! Andersson! Vi trycker upp laget! De står högt på dig! Vänta på det! Karlsson! Sikta på Erik! Erik! Ta upp den! Axel! Zacke! Mackan! Balansera! Erik! Axel, eller vad säger du? Anders, Anders! Rätt sida om honom, rätt sida om honom! Där ja! Tack Axel! Titta om Erik får jobba i luften! Först! Mange! Mange! Jessa! Jessa! Fortsätt! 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 Samma! Där, Erik! Jobbet! Orkar vi? Yes, kom vi rätt igen! Bjud hemåt! Bjud hemåt! Axel, bjud hemåt! Bjud hemåt! Får du gå på att ställa nu? Kan du jobba med han? Vänsterfot! Tjärn! Tjärn! Vänster! Inte fler mål framåt! Max! Titta! Tänk på Max! Det räcker! Ta bollen! Sitt i fyra år, ja! Snälla! Sitt i fyra år! Det här är jättelågt, jag. Fyra år hade man gjort det. Vänta lite, Andersson. Vänta! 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 Ta in där! Yes! Kom rätt! Flytta laget! Han ligger där! Åtta fåren! Jättebra, nu själv! Håll fältan! Bra, vi har den! Det är bra! Rätt
Jobba mer! Vänta! Vi har den! Ta med målen i backen! Ingen kommer! Han jagar dig i ryggen! Vänd upp dig! Ryggen! Kom, kom! Gå inte ifrån! Kom, Krippe! Vi har den! Vi har den! Vi har den! Hjälp honom! Vänd upp! Vänd upp! Okej, okej, orka, bara löp rakt ner, rakt ner, bara, rakt ner! Kolla på din höger bak, in i banan, in i banan, Christer! Bra, Felix! Kom igen! Mycket bra, mycket bra, mycket bra! Starka igen! Ja, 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 ja! Kom igen! Vänta, vänta! Vänta, vänta!
Samla ihop här. Samla ihop här så ni är nära varandra nu. Så inte långt ifrån. Rippan, håll ihop laget. Håll ihop laget. Ja, ja, håll ihop laget. Håll ihop laget. Lycka till nu grabbar.